Vi är experter på att få människor, oavsett om du har hög motivation för förändring eller låg motivation för förändring, att få det att göra de sakerna som du innerst inne troligtvis redan vet att du borde göra. Om du har en individ som har låg till medelmotivation, det funkar liksom inte beteendeförändring med att säga till folk vad du ska göra. Alltså, hade det funkat så hade ju ingen person i världen rökt. Individer blir inte så motiverade av så här undvika utbrändhet. Liksom. Jag var på ett event igår med en massa scale-up founders och jag satt i en panel med en så känd entreprenör som har jobbat mycket med sig själv och en annan psykolog. Och jag sa det liksom så här, ta inte detta som att så här undvika utbrändhet eller så här välmående, för så här, det är liksom engagerande. Utan liksom, men däremot att så här, att kunna liksom, nej, så här, syntesen när jag, låt oss co-creata det här. När jag är ute och jag pratar med konsulter, investment professionals, ledare, liksom, ambitiösa människor. Och så gemensamt för alla liksom, ambitiösa människor, det är liksom det att de vill nå höga mål och de vill må bra samtidigt. Liksom. Och vad jag gillar med liksom, så sustainable performance är liksom, dels performance-aspekten, att liksom kunna prestera på topp hela tiden och må bra. Och sen då sustained tycker jag är viktigt, för att det finns en bok som heter Atomic Habits, jag vet inte om du läst den. Och James Clear pratar mycket om så här, you don't rise to the level of your goals, you fall to the level of your systems. Och så kan man bygga det här peak performance med system, med vanor, med habits, så finns det en resiliens i det liksom. Liksom att så här, även då när det kanske är struligt hemma med sin partner, eller liksom man har nyfött barn som väcker en liksom, flera gånger natten, eller man har liksom inte det är struligt på jobbet, men då har man de här systemen som gör att man kan ligga kvar där liksom. Och problemet som jag ser liksom i den här marknaden eller så här, är att vi har kört på så länge på samma sätt. Och många företag, många individer har accepterat att så här, men ska man jobba i en sån här miljö så måste man offra. Men då är det så här liksom, ja jag fattar typ, du ska gå upp och köra din cold plunge, alltså du ska liksom plåga dig lite grann kanske, eller? Ja, alltså, liksom, alltså du måste offra liksom, du måste offra din hälsa kanske. Så bara, du behöver inte göra det. Så all data och allting som vi har pekar ju på tvärtom liksom. Så här, när vi tittar på de som har hög mental fitness och hög motivation, jämfört med de som har låg motivation och låg mental fitness, så ser vi att du är 7 gånger more likely att se dig själv som vara i en high performance zone när du har liksom high mental fitness och high motivation. Och du är 3 gånger vanligare att du har high intention to stay with your employer. Så jag menar, det är det här och nu kanske vi kommer till någonting som vi kan ha som vår titel liksom, för att jag tror att om jag ska vara lite give employers the benefit of the doubt. Så vad har du kunnat göra den senaste tiden? Men du kan köra en föreläsning. En sömnforskare som kommer in och pratar om sömn. Jätteintressant. Men vad sa vi innan? Det är så, du kan inte berätta för folk som röker att rökning är dåligt. Liksom. Men de vet ju det. De vet ju det. Och man vet ju att man ska sova. Så liksom, det funkar inte. Och du kan köra stegtävlingar. Men så här, to be fair, så här, fler steg kommer kanske inte vara liksom den största grejen till att du ligger i peak performance. Det finns liksom inte så många saker som man kan göra som arbetsgivare, förutom då att så här, verkligen så här, lead by example, så skapa en bra kultur, de här systemiska grejerna som är skitsvåra att göra. Så att det kan inte funnits så att kanske någonting av att så här, någonting kring att så här, man kan ändra. Det kanske ger sig. Jag tror vi kanske är inne i podden nu, jag vet inte. Vi kör lite så här ad hoc. Det är det som är så kul tycker jag. Man kan göra vad man vill. Men det som är viktigt då, för att om man jobbar med ambitiösa människor, de är ofta kanske bra på att sätta egna mål, de tar åt sig fakta, de utvärderar, liksom, behöver en liten kanske accountability partner eller sparringpartner eller nya mätpunkter. Och sen har du personer som du nämnde innan som kanske inte har liksom samma inbyggda driv till det där. Liksom. Vad finns det för generella puckar man kan liksom, eller ämnen där man kan börja gräva för att bli mer liksom, ja, du fattar. Jag fattar. Nej, men jag skulle faktiskt säga att den generalisering som du sa nu, den stämmer liksom inte. Okay. För att det har liksom hela spridningen. Även när vi kollar liksom
när vi nu jobbar med nästan 20 bolag, har gett liksom ganska stort dataset, så ser vi att liksom mental fitness i snitt på de här bolagen, det är ungefär samma som Sverige och UK i övrigt. Liksom. Men du nämnde spridning, det måste ju vara någon typ av skala där. Ja, jo, men exakt. Men det finns liksom, det finns de som har jättemycket kunskap och de som har jättelåg kunskap. Och de som har liksom mellankunskap. Det finns de som har jättehög motivation till beteendeförändring och de som har jättelåg motivation till förändring. Det finns de som har jättehög mental fitness redan och som har jättelåg mental fitness. Det finns allt. Hur definierar vi mental fitness i den här kontexten? Så vi använder en skala som heter WHO5, som är världens mest validerade skala för att mäta det här. Och den tittar egentligen på, det är 5 frågor. Och det är, en av de här 5 är exempelvis, how often do you wake up feeling fresh and rested in the morning? Och det är liksom, då är det 6 alternativ till not at all, eller så här, I mean, sometimes, och till liksom almost all the time. Och baserat på frekvens, alltså vad man svarar på de här 5 frågorna, så får man då en siffra med 0 till 100. Allting under 50 är very low. Och om den här skalan används också inom sjukvården, så hade du gått till en läkare som hade gjort, om den läkaren hade gjort den här skalan på dig, och det hade legat där, så hade läkaren velat att du skulle komma tillbaka 2 veckor senare för att göra om den. Och hade du fortfarande legat kvar där, så hade läkaren velat göra en utredning för att förstå om du lider av depression eller utmattningssyndrom. Och där ligger 20% av populationen. Okay. Har man någon insikt till varför? Det är en jättebred fråga. Vill du formulera om den? Jag tänker om 20% av befolkningen känner sig utmattade och deprimerade, så är det ett samhällsproblem. Ja, men det är, alltså absolut. Och det är säkert ett större mörkertal än så. Även om man ligger där, så betyder det inte att man är deprimerad eller utmattad. Utan det är bara att en läkare skulle göra en utredning för att förstå om det ligger där. Men vi vet ju redan det. Alltså det är ju roughly 10% som tar sömntabletter, roughly 10% som tar antidepressiva. Så att det här är ett jättestort problem. Men just det här med att komma till den här peak performance, eller liksom hitta en sustainable liksom, men en baseline där du mår bra, du presterar bra, du kan gå genom livet med högt huvud, eller vad man nu ska säga. Sömn är ju en väldigt stor komponent av det. Om vi börjar med sömnspåret, och som du nämnde där, problem att sova, liksom, folk tar sömntabletter, liksom, vad ser ni i era data liksom? Men om vi tittar på toppkvartilen av de som har högst mental fitness. Det vill säga 4:e kvartilen jämfört med 1:a kvartilen, det vill säga de som har lägst. Så ser vi ungefär 45 minuters skillnad i sömnlängd. Okay. Det är inte supermycket. Nej, det är inte supermycket. Men sömnen liksom, den har en stor påverkan. Så att jag tror att om det är någonstans en 6:30, 6:40 på den 1:a kvartilen i sömnlängd. Och 7:15, 7:30 i toppkvartilen. Och sen ser vi också en ganska stor skillnad i variation när man går och lägger sig. Så att de 4:e kvartilen har, eller liksom de som är bäst, de har någonstans mellan 30 till 45 minuters i variation när de går och lägger sig. Och de som mår sämst har en variation som är liksom över en timme, oftast liksom 1 timme 15 minuter, 1 timme 30 minuter. Från dag till dag då? Ja, exakt. Alltså som snittvariation. För det var en frågeställning som jag tänkte på när jag funderade liksom inför det här avsnittet kring sömn. Kring mina barn. Vissa dagar har de sovmorgon. På helgen vill man vara uppe längre och gamea och så vidare. Medan jag försöker hålla liksom en strikt, jag går upp ungefär samma tid, lägger mig ungefär samma tid för att jag känner att jag mår bättre då. Men liksom, är det någon skillnad mellan barn och vuxna där, eller liksom, hur ska man coacha barn? Är du förälder själv? Jag är förälder själv. Ja. Men alltså, liksom, barn är barn naturligtvis. De har sån otroligt hög resiliens. Liksom. Jag menar, bara en sån sak som hur mycket man kunde jobba när man är 20-30. Liksom. Det är en helt annan sak än vad man kan jobba när man liksom är över 40. Så att, men sen ska jag säga så här, typ att jag är inte liksom, vi har ju mycket mer kunskap än vad många har, men så här, vi är inte så här sömnexperter i sig liksom. Nej. Just för att så här, anledningen till att vi har fått så bra resultat är inte för att den har den här expertkunskapen kring sömn som vi kanske ändå delvis har och sänder den liksom, utan
effekten som kommer från oss är liksom snarare typ att vi är bara väldigt duktiga på hur man får folk att ändra vanor. Liksom. Men sen som du har helt rätt att tar man sömn, tar man stress och fysisk aktivitet så utgör det nog en 70-80%, jag har inte datan exakt, men av de vanor som våra medlemmar jobbar med. Så att det är de the big three. Men sen kan man säga att the long tail är väldigt lång. För liksom, det finns otroligt många saker. Liksom, det som står i vägen för en individ och sustained peak performance. Det finns många saker som står i vägen för det. Jag tänker liksom kring sömn också då. Många sådana high performance på pappret liksom, så här, sover 4-5 timmar typ Elon Musk och sen går de upp och gör en cold plunge och ut och gymmar. Jag vet inte om det stämmer men det sägs ju att det är så här, Mark Wahlberg gick väl upp klockan 4 och liksom men han går och lägger sig klockan 9 också eller 8 ja, liksom. Ja, precis. Så att, men det finns ju en skillnad i hur länge man behöver sova, så måste det vara ändå. Det är i alla fall vad jag har hört. Eller? Ja. Eller det hittar på. Nej, men alltså återigen, så här, det här är inte mitt, jag är liksom inte en ledande expert på sömn. Men vad jag vet i alla fall är så att, att andelen personer som mår bra av 6 timmars sömn eller mindre, avrundat till liksom en hel procentsiffra är 0%. Okej. Sen har ju liksom olika människor olika sömnbehov, men som återigen liksom om populationsdata, det har jag ju koll på. Liksom. Där ser vi så att liksom, det är skillnad mellan de 25% som är bäst, de som är sämst, det är 45 minuter. Så det säger ju ändå någonting om hur, i alla fall populationsnivå, att så här, med sömn, framförallt närmare 8 timmar, är väldigt bra. Mellan 8 och 9 timmar är något riktmärke jag har hört. Är 9 för mycket? Det är inte, jag ska säga att det är inte... Det är till individen. Nej, det är inte, och det ska jag inte säga att jag har ingen data som... Jag har ingen data på det. Nej, för jag tycker 45 minuter känns ju som en väldigt liten skillnad egentligen. Och speciellt med tanke på liksom en populationsspridning också. Att en del kanske mår bättre med lägre och en del behöver någon timme extra och sådär. Så. Nej, men exakt, så jag tycker det visar att det är sån liten skillnad mellan de 25% som är bäst och de som är sämst. Tycker jag visar verkligen hur viktigt det är med sömn. Liksom. Men sen om jag ska fortsätta på sådana saker som jag liksom har, som jag kan känna mig... Ja, men om det står för 70% av på något sätt ett välmående, så kan vi ju börja där. Ja. Det känner jag. Nej, men vad vi sätter vår data, det är att det enskilt viktigaste beteendet, eller ska vi säga korrelationen till sömnkvalitet, det är stressen som man har timmen innan man går och lägger sig. Så den har en korrelation på någonstans mellan 60-65% till din sömnkvalitet. Och 60-65% är, vad ska jag säga, i statistik, liksom, precis gränslandet mellan moderate och strong correlation. Så det är jättestarkt. Så att den viktiga saken som vi sätter i vår data, det är att vad man gör timmen när man går och lägger sig. Så vad är saker som, och stress, ett annat ord för stress är arousal. Just det. Men så det kan ju vara kul att ha arousal timmen innan. Ja, men det kan vara jättekul. På olika sätt. Ja, men det kan vara jättekul, men det är inte så bra. Nej. Så jag menar, liksom, blå skärmar ökar arousal. Jag tänker mer på samlivet. Nej, men exakt. Och det menar, och man tar då fysisk aktivitet. Det är ju jättebra för sömn. Men för de alla liksom, vi skulle aldrig rekommendera vad ska man säga, cardio-träning på kvällen. Nej. För att då, det är också arousal liksom, oavsett i vilken form den är. Sympatiska nervsystemet är aktiverat, och då kanske man då inte har tid på sig att det parasympatiska nervsystemet ska ta över. Så att man kan falla in i en djup, härlig och återhämtande sömn. Liksom. Så att vi har nu börjat lägga in så här rekommenderade vanor i vår lösning, för att vi har liksom ändå ganska bra koll på vilka vanor som har störst effekt. Och en av de sakerna är liksom, det är läsa en bok innan man går och lägger sig. Och ingen jobbbok, för det är också arousal, och ingen thriller och ingen skräckbok, utan en så här lugn, behaglig bok. Men kan det inte vara olika då? Alltså det finns ju, det är självklart att man kan få arousal av olika saker. Nej, men jag tänker liksom om du har kanske någon så här diagnos eller så. Men jag tänker bara på min dotter min yngsta dotter, jag har 3 barn.
om jag sätter på en lugn och avslappnande liksom, sömnmusik, då säger hon nej. Och så vill hon sätta på något som är typ Rammstein nästan liksom, alltså så här upbeat. Ja. För jag vet inte varför, men alla är väl olika. Hon behöver det för att matcha hennes tempo på något sätt, då somnar hon. Så att jag vet inte. Nej, jag är bäst på liksom populationsnivå. För liksom, på en populationsnivå så är Rammstein inte rätt. Utan en så här lugn så här godnattvisa för vuxna då. Men jag liksom tänker bättre. många känner sig bekväma kanske att somna framför tvn och så är det någon film och så är det lite pang-pang och sådär. Alltså det finns ju den typen av människor också. Kanske inte på det hela populationen. Nej, men exakt. Nej, men, jag har full respekt för att så här, individer kan vara olika. Jag kommer ihåg när jag och min fru var föräldralediga. När hon var föräldraledig så ökade hennes stress. Och när hon jobbade så hade hon liksom ingen stress alls. Och när jag jobbade så har jag liksom hög stress. Och när jag var föräldraledig så hade jag låg stress. Så det visar liksom att så här, det finns individskillnader. Men liksom, nej, alltså populationsnivå, nej, ingen tv. Ingen Rammstein. Ingen Rammstein. Någonting lugnt, avkopplande. Whisper sweet nothings till ens partner. Cuddla med husdjur. Läsa en lugn avkopplande bok. Meditera. Inte prata för mycket om problem som man behöver lösa imorgon. Nej, och inte kolla på mailen på telefonen. Nej. Men om jag ska kanske ta ett generiskt, ett specifikt svar, men som ändå tar in din del. Gör saker där du känner att du blir lugn. Där du känner att din puls går ner. Har du en wearable liksom, så kan du mäta det liksom, framförallt din stressnivå. Gör saker som gör att du och märker du att din stressnivå minskar med Rammstein, ja, men liksom, that is what you should be doing. Ja, exakt. Men typ lite så här, gå ner i ett meditativt tillstånd lite grann då på något sätt. Förbereda sig för sömnen liksom. För att återigen 60-65% korrelation, det är jättestark korrelation. Det är jättestarkt. Och apropå det här med sömn, liksom, om vi tittar på kost innan sömn, har jag hört, vad är det Brian Johnson, han som mäter varenda liten grej. Nu, jag tror han slutar väl käka typ klockan 11 på dagen eller någonting, eller klockan 1 eller någonting sånt där. Men annars har jag hört många som har så här att 3 timmar innan du går och lägger dig så ska du inte äta någonting till exempel. Är det någonting ni har mätt eller har data på? Vi har faktiskt inte data på det än. Vi har en så stor backlog på. Så det är många som gillar att fika kanske och äta snacks och sånt på kvällen. Nej, men jag personligen äter inte 3 timmar när jag går och lägger mig. Nej. Och jag försöker undvika att ha snabba kolhydrater på kvällen. För jag märkte att det gör att mitt sympatiska nervsystem är mer aktiverat. Godis på kvällen är ju jag käkar inte mycket godis, men någon gång när jag gjorde så testade jag verkligen och kollade på min stressnivå. Och sömnen blir så mycket sämre. Okej. Ja. Det är ju sjukt intressant. Vad är det för skillnad om man liksom, ja men det är ju en svensk staple. Käka lite lördagsgodis kanske på något sätt. Det är ju det vi är bra på. om man liksom, vad ser ni för skillnader i datan där? Eller vad men vi har inte alltså, vad jag har bara sett är att min sömnkvalitet minskar, min stressnivå, min pulsvariabilitet då, hjärtfrekvensvariabilitet som det som jag. Ja, men det kan man ju känna att man liksom, hjärtat börjar pumpa liksom. Men är det glukosen i sig eller fruktosen? Det här är inte, det är inte liksom, men det är sackaros är det väl liksom. Om jag kommer ihåg kemin. Men det här liksom inte, det är inte det som jag är. Ja, men jag har ju kämpat lite med olika liksom, socker, inte sockerberoende, men liksom att socker påverkar mig på ganska starkt. Och socker är ju både glukos som är liksom i bröd, potatis, allt sånt. Alltså snabba kolhydrater i princip. Och sen har du fruktos som ju är liksom det söta. Nej, jag tror det var bara socker liksom. Ja, men sen har du ju, alltså det man kallar för socker är ju liksom strösocker. Och det är 50-50 fruktos, glukos tror jag. Ja, men inte det, okej, måste jag nästan jag tänker bara att jag gillade min naturvetenskapsutbildning. För jag känner så här, nu är inte jag expert, men nu sitter vi och pratar. Det blir säkert intressant för den som lyssnar, hoppas jag. Men om jag käkar bröd, då triggas ju liksom blodsockret för att du får i dig glukos. Det är så som jag förstår det.
Ja, men du har helt rätt. Okej, så sackaros och då triggas ju också insulinet. Och jag tror att det är insulinet som jag är känslig mot. Medan som jag äter godis, vilket är större delen, alltså det är inte glukos i en segrotta, utan det är fruktos. Då triggas inte egentligen blodsockret och insulinet. Men däremot så bryts det ner i levern på samma sätt som du dricker alkohol. Så att det kan ju påverka sömnen från det perspektivet. Så att socker är ju inte socker, men socker är ändå socker. Nej, men det här, jag tror det här området, varför det har effekter, det här verkar som att du kan bättre än vad jag kan. Men du pratar primärt om segrotta, inte en brödskiva liksom, när du märkte? Nej, men jag tänker liksom alla typer av, jag har sett effekter på alla typer av samba kolhydrater, liksom pasta, liksom pasta, bröd och även socker. Liksom. Äter du pasta och bröd och potatis och sånt? Absolut. Ja. Och då, men då tar du det till lunchen då istället? Jag försöker ta det på lunchen istället. Så jag undviker det på. Men sen det är ju liksom, man ska ha ett nice liv. Så idag ska jag ha dejt med min fru. Vi ska till den gamla havet. De har en jättegod pasta vongole. Och jag kommer säkert dricka ett glas vin. Ja. Till lunch? Nej, till middag. Ja. men jag tror att med den datan som vi har, så det handlar mer bara att jag bara väljer mina tillfällen. Men vad är den generella då enligt datan? För mig är det tvärtom, att jag äter gärna inga kolhydrater till lunch, för att jag upplever att jag får liksom brain fog om jag klämmer i mig glukos till lunchen. Men däremot till middagen, när jag ändå ska gå in i liksom chill-mode, kan jag lika gärna få lite brain fog, det spelar ingen roll, kan jag chilla mer liksom. Så liksom, finns det någon konsensus, eller är det där också högst individuellt? Men vi har inte gjort de analyserna än. Så jag har bara faktiskt min egen data. Och lite vad jag liksom läser av rent intresse. Men där är väl bara vad jag, liksom den informationen som jag har är väl att men på kvällen så är det bättre att köra mer, liksom, mindre carbs. Och jag har validerat det i min egen data. Liksom. Du kom ju in lite snyggt på skärmtid och böcker istället. Liksom. Det här med blue blockers snackas det om. Jag tror du nästan nämnde det också. Alltså sådana här glasögon som tar bort blåljus. Jag har testat det själv, men jag liksom, nej. Nej, jag har ju sådana. Jag har gett min personal det också. Snyggt. Julklapp förra året. Osäkert på om det uppskattades eller inte. Men jag tycker det är rätt nice att ha det. Även om filmerna ser bedrövliga ut. Allting ser bara ut som så här Dune typ. Liksom. Allting ser ut som det är så här, inspelat i Mexiko. Du vet, så här, den där färgfiltret som de kör på filmer. Det är gult Mexiko, va? Ja, exakt. Ja, på filmer är det ju alltid det. Liksom. Och sen, ja. Så, men ni har ingen data på den? Nej så, bara för att ge lite kontext. Liksom, alltså, vi har precis nu, bara för en månad sedan, så har vi då lanserat den här featuren som är liksom att man kan, när man taggar sina vanor, så kan man då få sina personliga korrelationer. Liksom. Medan som att den featuren är så ny, så har vi inte kunnat göra så här vad ska jag säga, snittkorrelationer tvärs hela populationen. Liksom. Det kommer bli jättehäftigt när vi väl har det. Då hade jag, så kan jag komma tillbaka om ett halvår, så kan jag ge liksom jättemycket data. Absolut. Men om vi liksom, nu ställer jag en massa frågor baserat på data du inte riktigt har. Vilka datamätpunkter är det ni kikar mest på, och vilka liksom insikter är det som ni själva tycker är mest liksom intressanta kanske för alltså för lyssnaren att ta del av? Bra fråga. Jag kanske pratar, så kommer jag komma fram till liksom. Det är det viktigaste. Ja, men jag skulle säga att alltså, det som vi mäter, det som är den viktigaste delen för oss, det är det vi kallar då mental fitness, som är en självskattad skala. Så vi vill liksom se effekt på att det är vanligare att människor vaknar upp utvilade, att de är lugna och avslappnade, att de är aktiva, att de är, den fjärde frågan är om du, liksom, att de är mer excited över det de gör och är lyckliga. Liksom. Så det är liksom vår outcome metric som vi jobbar, det är det vi optimerar allting för. Och sen så har vi mycket mer så här processmått för liksom vad som är så här, det här kan ju vara, ett par saker som är intressanta. Vi ser att de som trackar sina vanor i vår app, de ökar sin mental fitness-utveckling per tidsenhet med 50%. Så det är ganska signifikant. Om vi bara dubbelklickar där, vad är det för liksom
Vad är det för insikter de kommer till? Eller liksom, vilken data är det Alltså, när vi hade den här datan så fick de faktiskt ingenting tillbaka. De har trackade sina vanor bara för att... Var det bara att de blev medvetna om att det jag gör får konsekvenser? Kan det vara... Nej, utan de fick ingenting tillbaka. Men bara just att... Jag vet inte exakt vad där. Jag har inte läst det i forskningen heller. Jag vet att det här är validerat i forskning. Att när man trackar sina vanor, oavsett om du skriver på ett papper eller en app eller där, eller i vår app, så har det effekt. Men vi ser liksom en 50% ökning. Jag tror att det handlar om någonting, en reminder för sig själv. Man blir mer conscious. Liksom, ja, exakt. Och jag märker det själv liksom. Och när jag bara flow och trackar mina vanor i min app så då tänker jag mer på, okej, jag måste ju få tid att, jag ska faktiskt göra min 5 minuters spiritual time och liksom jag körde inte min kalldusch i morse. Men nu ska jag liksom göra den sen. Och sen så ser vi liksom accountability, att engagera sig i accountability. De som chattar med sin coach, eller skickar ett meddelande bara till sin coach de senaste 2 veckorna, de har också nästan en 50% ökning i mental fitness per tidsenhet. Så att ha en accountability partner, det kan ju vara alltså ens partner, en kompis, en kollega liksom, funkar jättebra. För att man har någon att svara till. Och sen så har vi sett att det viktigaste är inte att göra exakt rätt sak. Det är klart, ska du förbättra din sömn så finns det, alltså, det finns ju 3, 4, 5 saker som är liksom viktigare än många andra saker. Men det viktigaste är att börja bygga en vana, att bygga nya vanor. Att göra någonting som är roughly right liksom. Folk vet, alltså du vet ju redan så här, om jag skulle ställa en fråga så här, vill du nå sustained peak performance eller liksom en högre nivå av det? Ja, men det vore ju trevligt, va? Ja, exakt. Och det gäller alla. Har du en hypotes om vad du borde göra mer av eller mindre av för att nå dit? Ja, det är ju sånt man själv, alltså självkännedom, va? Att man gör en viss sak och märker vad som händer och sen på något sätt försöka dokumentera det så att man kan upprepa det. Ja, men jag bara tänkte... Iteration, ständig förbättring. Absolut, men jag bara tänker nu, liksom, finns det någonting som du vet att du borde göra mer eller mindre som du inte gör idag? Och nu sätter du mig på plats här. Jag försöker väl, jag har ju satt upp mina regler, jag har en ganska bra självkännedom, liksom. Jag vet vad jag är känslig för, vad jag behöver och sådär. Så att det är ju bara att försöka liksom följa upp det så gott som möjligt. Okej, du är nog ganska unik liksom. För att jag har ställt den frågan till liksom, men kanske 1000 personer. Och när jag kör den här så säger alla så här, yes, absolut, högre sustained performance. Ja, jag vet vad jag borde göra mer eller mindre av. Och nej, jag tar inte tillräckligt mycket action på det. Så att man vet redan vad man behöver liksom. Så det handlar bara om att göra det. Och sen så när man, för olika människor olika självförtroende kring att bygga nya vanor. När man väl lyckas med, och anledningen till att det bara börjar med de sakerna som man redan vet om, är att man är mer motiverad att göra det. Och så lyckas du med det. Om du har en accountability partner, du kanske trackar dina habits. Ja, men det kan ju vara så enkelt som att du skriver dagbok eller en journaling eller någonting, för då blir du accountable till dig själv på ett sätt. Liksom. Men så båda de är viktiga. Alltså, gör du både det och sen håll liksom din partner som checkar in med dig, så ökar du sannolikheten liksom, mer. Och sen så när du väl har nailat den vanan, du känner så här, jag kan ju faktiskt ändra mina vanor. Och då är det lättare att göra den här vanan som det kanske är så här, den här är liksom jobbig liksom. Men det kanske du har liksom nog med självförtroende och motivation och excitement att men ska jag ge mig på den? Och det är egentligen det vi försöker. Men det är väl lite så att en högre nivå av den här make your own bed-grejen. Liksom. Att du gör någonting, du bevisar för dig själv att du klarar av det, du blir starkare, då kan du ta nästa trappsteg. Men jag tänkte bara innan vi kommer för långt där, för det finns massa kul vi kan utforska. Du nämnde att det fanns 3-4 generella punkter där kring sömn. Har vi gått igenom de sakerna? Eller kan vi förtydliga det för lyssnaren bara? Liksom, jag skulle säga alltså sömntid. Alltså, och framförallt om man är liksom en för jag tänker så här, jag var själv väldigt så när jag var yngre, när jag var tonåring, och det hör väl med tonåringen till, men man sitter uppe väldigt sent på natten. Och en del vuxna gör det fortfarande. Och sen så får man liksom betala priset dagen efter. Apropå det här som vi var inne på tidigare, liksom att du går och lägger dig vid samma tid, du går upp vid samma tid.
Men så här, låt mig köra de här 7 sakerna som jag brukar köra Let's go. när jag kör föreläsningar. Sömntid, alltså sikta på 8 timmar. Och logiken för de säger så jag har inte tid. Skulle vara så här, om du är en ambitiös person, om du inte har tid att sova så betyder det att du nu lägger tid på saker som någon annan skulle kunna göra, som skulle kunna automatiseras. Du kan inte vara kreativ i problemlösningsmode särskilt många timmar om dagen. Så mycket bättre att få den tiden. Pre-sleep wind-down har vi pratat om. Att minska arousal innan man går och lägger sig. Och du nämnde 1 timme 45 minuter, men vi pratar också om 3 timmar för mat. Ja, exakt. Jo, men det är exakt. Och så kanske då inte lägga träningspasset på kvällen. Minska variationen när du går och lägger dig. Det finns något som heter circadian rhythm. Just det. Som handlar om att i princip kan man säga så här, går du och lägger dig 1 timme senare så får du 1 timme mindre sen. För kroppen kommer ändå, om kroppen är van att vakna upp en viss tid, så kommer kroppen vakna upp även om du inte vill att kroppen ska vakna upp. Sen skulle jag säga att ha någon form av så här meditation, mindfulness, acceptance rutin. För mig, en sak som jag har jättesvårt att meditera, så det är min Din akilleshäl. Ja, min akilleshäl. Men jag har en rutin där jag kör en kalldusch fram tills att jag försöker stå kvar tills dess att jag accepterar kylan. För det blir ett sätt att så här, träna på acceptans, och det gör ju att allting i livet det minskar stressen. Ja. Och sen så en sak som jag verkligen tycker att som är inte lika känd, men som jag för sova 8 timmar har alla hört. Men det är att ha en work detachment-rutin. Någon rutin där du primar din kropp till att så här, när jag gör den här grejen så lämnar jag jobbet bakom mig. Och för mig så är det en varm dusch och jag måste skölja av håret. Och det känner jag det låter lite corny kanske, men jag försöker verkligen visualisera så här hur stressen så här sköljs av kroppen. Just det. Och så när jag gör det nu så går min kropp in i så här, för jag har gjort det så många gånger, så nu går kroppen in i så här, ja men nu är det bara chill. Men då tvagar du bort dagen liksom. Exakt. Men ja, den där är ju intressant, för jag vill bara för att det är ju många som jobbar hemma nu efter covid. Hela mitt team exempelvis som jag nämnde innan jobbar ju digitalt. Och just den här gränsen mellan arbetsliv och privatliv kan ju bli lite blurry där. Absolut. På gott och ont, naturligtvis. För att det finns ju en fördel i flexibiliteten. Men man måste ju också kunna koppla av, för annars så mår man ju inte bra. Har vi fler exempel på en sån bryta teknik där? Nej, men jag skulle säga det är whatever floats your boat. Alltså bara gör någonting. Och då stänger man av alla mejl och notifikationer och allt sånt där. Ja, det har faktiskt inte jag gjort. Men det kan man ju absolut göra. Och det skulle vara jättebra. Men jag tror en ritual. Och det kan ju vara vad som helst. Kan man sätta sig och jag vet inte, spela Xbox eller någonting som vi sätter i fritid nu Ja. Så att, och framförallt att försöka hålla det så att kroppen lär sig att så här, när jag gör det här så ja, men vad heter det? Vad heter hundarna? Pavlovs hundar Condition betingad reflex. Eller vad man säger. Och sen sista saken som jag säger, alltså försök bygga en vana av att bygga nya vanor. Så bli bra på att bygga nya vanor. Börja med någonting som du har hög motivation kring. Försök göra det så lätt som möjligt för dig. Så nummer 2 ska jag säga, försök ha en vana som du gör minst 4 gånger i veckan. För det finns en brytpunkt mellan 3 och 4 gånger. Så har du en vana som är 4 gånger, så är det mycket högre probability, jag tror det ökar med 36% att det stick with your habit. Så helst en daglig vana. Det är absolut bäst. Tracka dina vanor. Ha en accountability partner. Och sen så fundera på habit stacking. Just det. Så habit stacking handlar om att försöka, för det är svåra med vanor är att komma ihåg att göra dem.
Och kan du då länka kanske då 3, 4, 5 vanor till samma tid, så kommer du på autopilot. För du vill komma till autopilot liksom. Så jag har, på morgonen så kör jag kör en kalldusch. Och efter kallduschen så vet jag att jag dricker ett glas vatten. Och så kör jag mina vitaminer. Jag kör en frukost. Och om jag och liksom varannan dag så kör jag träning innan min kalldusch liksom. Så då får jag liksom så här flera vanor på liksom ett. Ja, men du behöver inte tänka. Nej. Du behöver inte liksom använda hjärnan där. Du spar lite tankekraft. Exakt. Och den är ju skitbra. Och det är det som kan bli problematiskt om vardagen och helgen ser helt annorlunda ut också. Ja. För det märker man ju på barnen, typ att ja, men är det vardag, skola, allting, man går upp, man äter frukost, man borstar tänderna. Och sen på helgen då kommer man upp till barnen och så här, då sitter och gamer. Klockan är 11. Har du ätit frukost? Nej. Har du borstat tänderna? Nej. Alltså det är så här out the window. Och det är väl on me såklart då, som förälder. Men ändå, jag tror att många kanske kan känna igen sig i det också. Att liksom, eller om man är på semester eller vad det nu kan tänkas vara. Hur blir man konsekvent där? Ja, nej, men det är en jättebra utmaning. Jag menar, vad jag försöker göra, jag skulle inte säga att jag gör det nu, men jag försöker hålla liksom samma sömntider på helgen också. Så att man ändå kan behålla sina rutiner. Men å andra sidan, om man har en rutin som man gör 5 dagar i veckan av 7, det är fantastiskt ju. Så liksom give yourself some slack också. Men det därav som jag tror att det är jättebra att ha liksom, i alla fall som jag sa, minst 4 gånger på veckan. Har man det upplevt på helgerna, men då är det lika bra att göra det på vardagen. Liksom. Men liksom, en del väljer ju så här, ja, men jag går upp klockan 7 på vardagar, men jag sover till 10 på helger. Det är ju en ganska... Det är typ... Social jetlag. Ja, men eller hur? Vilket gör att, ja, men måndagssjukan ju. Alltså, för då har de ju jetlag egentligen då, mentalt på måndagen. Och en sån person vet förmodligen om att det är kanske inte bra. Eller så vet man inte det och tycker, nej, men jag behöver mer återhämtning. Om vi har med bägge, exakt. Ja. Och motivera det på det sättet då, för att de ska kunna också vara uppe och så att säga. Och sen är det också det här som jag tror de allra flesta liksom njuter av att vara uppe de här sista timmarna, för att det liksom är lugnt och världen är lite nersläckt och man får sin egen tid och det kanske har varit stressigt och sådär. Så att man liksom behöver den lilla extra luckan på fredag eller lördag liksom, att jag får uppe till 1 istället för att gå och lägga mig klockan 9 liksom. Har vi någon... Ja, men så vi, ja, men, det är bara människor liksom. Men, nej, men det är inte bra. Men å andra sidan, det kommer inte vara bra att jag käkar liksom en pasta och ett glas vin ikväll. Men jag väljer att göra det. Jag väljer liksom tillfällen. Så att jag tror ja, men som det viktigaste skulle jag säga, om man ska hitta något i form av liksom något generellt, det är att de flesta dagar göra någonting som är bra för en. Men också det måste ju funka liksom. Man måste ju liksom njuta av livet. Och finns det då liksom om man tänker då att det finns en person som verkligen njuter av att vara uppe på kvällen på helgen, ja, men då kanske det är värt investeringen. Men det är ju bara bra att veta att det kommer till en kostnad. Att säga, jag kommer få sämre återhämtning på sömnen mellan fredag och lördag och mellan lördag och söndag. Och jag kommer kanske vara lite trött på måndag, men det kanske är värt det. Nu är ju du och jag 40 plus, men om man tittar tillbaka till kanske när man var ute och tog ett glas och var uppe sent på kvällen. Liksom, jag upplever ju mer att man blir bakis av att vara uppe sent än själva drinken i sig. Finns det någonting där, eller är det högst individuellt också? Eller men alkohol är ju liksom, när en person som inte har haft wearables och trackat sin biometri, den saken som chockar folk mest är hur mycket så här, 1 glas vin eller 2 glas vin påverkar sen. Det är, man känner inte av det, för man upplever att man sover bra. Ja, men man upplever att man får ett sömnmedel lite grann. Exakt, men sömnen blir jättedålig. Och då är det kvaliteten. Jag skulle säga att i alla fall på min data så påverkar alkohol mycket mer än om jag går och lägger mig senare. Okej. Dricker du? Nu ska du ju dricka ett glas vin. Ja. Men hur, liksom, försöker du avstå från alkohol i vanlig dags, eller blir det ett glas vin på fredag, lördag liksom ändå? Eller hur tänker du? Nej, som med allting. Alltså att det är klart jag gör avsteg, men jag bara väljer mina tillfällen. Ja. Så man behöver inte vara liksom religiöst extremist liksom. Nej, men
vill man vara religiös extremist så kan man ju vara det. Ja. Jag tror liksom jag tror mitt perspektiv som jag sa liksom är att det viktigaste är ju att man gör att man på helheten tar hand om sig liksom. Både för att kunna liksom må bra, vara lycklig. Vi ser liksom en jättestor korrelation mellan sömn och bara vara lycklig liksom. Sömn och vara taggad på livet. Sömn och liksom, eller man vill vara en bra partner eller en bra pappa eller prestera på jobbet. Men det handlar om att hitta någonting som funkar liksom. Man vill inte vara grinig. Man vill inte vara grinig. Nej. Men för att du jobbar ju mest med då, som du nämnde, liksom high performers som vill bli ännu mer high performance eller hitta en konsekvens i det. Jag skulle säga att vi jobbar med företag som vill att deras medarbetare ska vara sustainable och prestera på topp. Liksom. Precis. Och sen så... Men rent själviska, ekonomiska skäl. Ja, absolut. Ja. Absolut, men det är liksom... Ja, men det är så det funkar. Inga men därmed så liksom, de individer vi jobbar med är ju hela spektrat. Ja. Så vi jobbar med de som mår... Liksom, vi har ju de som mår jättedåligt och de som mår okej och de som mår jättebra. Nej, men för jag tänker bara på, liksom, på en individ som inte riktigt har sitt liv liksom, i sitt egna grepp. Som är nere i skiten och inte mår bra. Liksom, finns det några liksom lägsta första trappsteg där som ni brukar rekommendera eller som ni brukar liksom uppmuntra? Men vi har en jättestor effekt på just utmattningssyndrom. Och då har vi genom att så här, vi lyckas identifiera dem innan de själva förstår att de är där. Så vi har egentligen 3 datakällor. Vi har biometrisk data. Vi har självskattad data, den här mental fitness-skalan som jag berättade om. Och sen så har vi då coacherna som träffar de här individerna. Så att med de här 3 datapunkterna så kan vi då identifiera vilka individer som har väldigt hög risk för depression och utmattningssyndrom. Och vad vi gör då är att det kanske är 5% av populationen som ligger där. Då går inte vi in och hjälper dem bygga nya vanor. Utan då med hjälp av, jag har ju själv varit utbränd. Enda anledningen till att det var ju jättemånga personer som sa till mig månader innan jag blev utbränd att så här, du borde prata med någon. Men som vi pratar med, it doesn't work to tell people what they should do. Så där jobbar vi med motivation interviewing för att få dem själva med hjälp av frågor, om du skulle vara en sån individ, med hjälp av frågor för dig att säga jag kanske inte mår så bra. Och sen när du landat i det, med hjälp av frågor, för det att säga jag behöver nog prata med någon psykolog. Och så då försöker vi se till att du aktiverar de stöd som finns på företag. Som alla våra kunder har. Liksom. Det vill säga att någon form av så här Skandia hälsosluss eller liknande. Och sen så och sen så kan vi såklart, när du mår bättre så kan vi liksom hjälpa dig igen med liksom att från en position där du mår okej. Att då bygga nya vanor så att du får ökad resiliens. Så att du liksom går från att må okej till att må bra och kanske ett par månader senare jättebra. Ja, och bygga upp en struktur liksom. Exakt. För att, men finns det en röd tråd att, liksom, att om du är längst ner att du är inkonsekvent i vad du gör? Alltså, eller är det bara att du har osunda vanor? Och är konsekvent alltså oftast när man ligger där så finns ett ramverk som heter Krav Controlled Support. Och det tycker jag är det bästa ramverket för att förklara. Så oftast har du väldigt många, nästan alla som blir utbrända har väldigt höga krav på sig själva. Vad som kan hända det är att du tappar kontrollen. Du kanske har stulit hemma. Du kanske har en chef som du inte kommer överens med. Det är oftast massa saker som händer liksom, som gör att du känner att du tappar kontrollen. Och vad man borde göra är liksom minska kraven på sig själv. Men det är väldigt svårt som gör det. Det är jättesvårt. Och sen finns en 3 dimension som är support. Liksom. Så att, så om du har höga krav på dig själv, tappar kontrollen och om du får support så kan du klara det. Men många gånger så får man inte den supporten och det är då man riskerar då att bli utbränd. Vi lever ju i ett isolerande och individuellt samhälle och många bor ju ensamma. Och då är det ju kanske, du har ingen direkt i din närhet som du kan be om hjälp. Nej, exakt. Hur kände du av din egen utbrändhet där? När du var i den situationen? Pre-utbrändheten. Nej, men det var exakt det som jag sa. Extremt höga krav på sig själv. Jag liksom startade ett health-tech-bolag som heter Doktrin.
Jag var extremt idealistisk, jag hade liksom ingen familj. Så att, liksom, jag hade aldrig varit så ointresserad av pengar som jag var då. Jag ville bara så här, rädda sjukvården. Du hade ett starkt mission. Jättestarkt mission. Och identifierade mig jättemycket med mitt företag. Ville verkligen att vi skulle ha en global påverkan. Jag hade ett mål att hjälpa 1 miljard människor till bättre sjukvård. Och sen så samtidigt så var det och jag hade faktiskt innan dess hade jag liksom känt att så här, men jag är nära någon form av vägg, så jag började verkligen så här, det var då jag började meditera över tacksamhet. Hade verkligen bra gymrutin, men sen så blev det styrd på alla håll och då hade jag inte tid att göra de här sakerna. Och jag upplevde att jag tappade kontrollen. Och upplevde också typ att jag var den enda som... Jag kände att det här företaget får inte misslyckas. Och det är för viktigt. Liksom. Var det för din skull eller för världens skull eller dina anställdas skull? Men alltså, allting handlar om slutändan, oavsett vad, liksom, om det kommer intrinsically eller liksom, intrinsically, så handlar det ju fortfarande om det själv. Liksom. Så det var jag som inte kände att det fick gå omkull. Men då är det någonting av sån här... Man har de här höga kraven på sig själv för man vill bevisa att man duger. Är det någon sån koefficient också, eller? Alltså absolut. Men det var självbilden. Nej, men det var allt. Jag tror att när jag startade så var jag bara helt liksom, idealistisk, skulle jag säga. Men sen så fick jag och vårt företag så otroligt mycket uppmärksamhet. För det gick ju så bra och så snabbt. Så man blev ju, man kom in på middagar som man aldrig skulle kunna kommit in på annars. Så man blev inbjuden på grejer och man blev liksom... Alltså ribban höjdes så för snabbt nästan? Eller? Ja, nej, men jag var nog okej med det. Men sen så man inte kände att man kunde leva upp till det. Ja. Och där visste du, som du nämnde, du hade ditt system som du visste att du skulle göra, men du kände att du hade inte tid att göra det. Och göra de här nedvarvningarna och så vidare. Så enda anledningen att jag gick hem, när jag gick hem då, så var det var ändå alldeles för sent. För det var ändå sjukskriven i 7 månader. Och jag hade verkligen så här påverkan på hjärnan. Så liksom, jag hade symptom som extrem hörselkänslighet. Alltså om du hade liksom bara rört ett liksom bestick 5 meter bort, så lät det som liksom, någon spelade trumma bredvid mig. Liksom. Men en anledning till att jag gick hem var för att ett par läkare på jobbet, de hade verkligen en sån proper intervention med mig. Som kom fram bara så här, det var en fredag eftermiddag efter lunch. De bara, Magnus, vi har pratat ihop oss. Vi har kommit fram till att du inte ser ut att må så bra. Vi tycker att du ska gå hem. Om inte de hade sagt det så hade jag nog kört på en vecka till. Och hade jag kört på en vecka till så hade jag kanske varit borta i 2 år istället. Liksom. För det går så snabbt där på slutet. Liksom, när det börjar få en påverkan på hjärnan. Men under den här perioden där i 7 månader, vad gjorde du då? Jag är ganska hög drivkraft. Jag har försökt använda den drivkraften till att göra absolut rätt saker för att återhämta mig. Så det gjorde jag väldigt bra. Jag är en jättebra psykolog på PBM här i Stockholm. Som också så här, hade ett evidensbaserat perspektiv, vilket jag liksom uppskattar. Så alltså, Magnus ska liksom börja med de här aktiviteterna. Liksom. När du kommer till den här punkten så kan du börja med de här aktiviteterna. Och sen när du kommer dit ska du göra där. Liksom. Och sen är jättebra... Är det sån här KBT eller vad heter det? Ja, det var KBT. Så att... Skulle du rekommendera, är det någon form av terapi, liksom psykologhjälp till många, eller? Psykologhjälp till många? Vill du... Nej, jag bara är lite nyfiken på den varianten. Jag har ingen insyn själv riktigt. Du sökte hjälp där på grund av dina utmattningssymptom. Ja, alltså om man har utmattningssymptom så absolut. Liksom, absolut. Det är liksom... Ja, men jag tänker på, jag lyssnar Alex och Sigge mycket förut. De har ju gått i mycket terapi för sina daddy issues och så vidare. Liksom. Och det är ju ganska vanligt. Ja, det har jag också gjort faktiskt. Ja, okay, ja. Men alla behöver väl få hjälp på något sätt liksom. Ja, alltså personligen, jag ska inte säga att jag ska säga att annars ska jag tyckte att det var liksom hjälpsamt. Därmed så har jag känt att jag går inte i liksom, någon form av liksom, terapi nu liksom. Utan nu försöker jag snarare göra de sakerna som vi preach to others. Bygga liksom system, bygga vanor. Eller bygga system av vanor. För att se till att man inte liksom kan prestera på topp
vara en bra vd, vara en ännu bättre pappa och partner. Ja, och precis. Och ha både de höga målen då. För att du har ju ändå ett starkt mission. Absolut. Men ändå känna att du är i kontroll. Mm. Det är väl det som är ditt mission kanske. Ja, alltså... Att hjälpa folk att nå dit, så att säga. Exakt. Snyggt. Vad har vi mer för smartheter och insikter vi kan ge till lyssnaren baserat på er data? Bra fråga. För nu har vi pratat mycket om sömn, vi har pratat om stress. Vad finns det mer för pusselbitar i den här hållbara, höga? Men jag tror om man tänker att ett par lyssnare är ledare. Så ska jag säga att en käpphäst som jag har är att jag tycker att alla företag ska skapa ett nytt sätt att jobba med sin employee engagement data. För att idag så har alla företag har trackar employee engagement. Och man säger liksom högre desto bättre. Och vad jag tycker att alla företag borde göra, att man borde tracka det här snarare som en matris. Där man har liksom engagement på ena sidan och mental fitness på den andra sidan. Man behöver inte oss för att göra det, liksom, kan man göra själv. Det är liksom gratis. För att det är så olika strategier för team som befinner sig i liksom, de här 4 olika kvadranterna. Liksom. Om man tänker då hög mental fitness men lågt engagement. Det kan man kalla det the comfort. Definiera engagement i den kontexten. Engagement är liksom, employee engagement, det är massa frågor liksom. Ja, alltså hur engagerad är du på jobbet? Ja. Det är det de verkligen försöker. Går jag dit för att få lön eller går jag dit för att jag tycker det är kul? Typ så. Exakt. Och det finns ett mått som heter ENPS som är liksom hur likely du är att liksom rekommendera dina missiva. Det finns massa olika, de här engagement-verktygen mäter massa olika saker, men i slutändan handlar det om att mäta någon form av engagemanget på sina medarbetare. Och har du lågt engagemang men hög mental fitness och du har team som är där, då är det liksom en ledarskapsutmaning. Det vill säga att nu behöver vi gå in och tagga igång det här teamet. Vi behöver prata om vår vision, vårt syfte, kanske sätta liksom högre performance standards. Liksom. Det är en ren ledarskapsutmaning. Tar man då team som har kanske inversen av det, låg mental fitness men högt engagemang, då är det ju individer som då kanske om det fortsätter riskerar att bli utbrända. Så då handlar det kanske om att så minska engagemanget. Ja, det låter ju lite kontraproduktivt på något sätt. Exakt. Minska engagemanget så att och sen stötta det med teamen. Men då är det mer att hitta balansen där så att de inte, som du då, tänker för mycket på jobbet utan ser helheten istället. Exakt. Så att de då ökar sin mental fitness. För med deras höga engagemang så har de ju en möjlighet att bli liksom en peak performer. Det vill säga liksom hög mental fitness och högt engagemang. Men den insikten hade du inte fått om du bara trackar engagemang. För du hade sagt, men det här teamet har högt engagemang. Jättebra. Let's keep at it. Medan strategin liksom är en helt annan. Det handlar om liksom, om inte minska engagemang så i alla fall stötta dem jättemycket för att öka deras mental fitness. Vad är det för mätvärden eller mätpunkter ni har för de 2 axlarna på den kvadranten? Mental fitness var den samma som vi pratade om tidigare, det vill säga att de här 5 frågorna, vi använder en skala som heter WHO5. Den är gratis, så den kan liksom vilket företag som helst använda. Kan man googla fram? Den kan man googla fram, och vad som är bra med den är att ta benchmark-värden. Okay. Så att du kan jämföra med hur man ligger till i Sverige i snitt och liksom, i olika företag, liksom i olika sektorer. Och engagement är ju bara från ens engagement-verktyg. Så det skulle jag säga är någonting som jag tycker att alla borde göra. Och sen så tror jag som ledare också att inte se, man pratar om så här well-being och burnout. Det skapar liksom inget engagemang, ingen action liksom, utan att flippa perspektivet istället och tänka så här, hur kan vi liksom få sustainable peak performance? Det är ju mycket mer spännande. Hur kan vi i vårt team, hur kan jag som ledare få det här teamet att bara prestera på topp samtidigt som de mår bra? Det är väl en jävligt häftig utmaning liksom. Verkligen. Och går man då till liksom, går man till liksom teorin för vad den viktigaste saken som man kan göra som ledare för att göra det, så är det psykologisk trygghet. Psychological safety, det visade Google i sitt, jag tror det heter projekt Aristoteles.
flera år ett forskningsprogram där de försökte förstå så här, vad är det som gör att vissa team hos oss presterar mycket högre än andra. Och de testade massa grejer så här, kom de från MIT? Hur länge har de kodat liksom? Vilken erfarenhet har de? Var har de jobbat tidigare? Hittade ingenting som funkade. Tills de då mätte psykologisk trygghet. Psykologisk trygghet låter ju trevligt. Det är jättetrevligt, men det är ändå ganska många som strugglar med det. Är det liksom om man har en väldigt så här auktoritativ ledare eller hur kan man definiera det på ett bra sätt? Ja, men så som jag tänker på det och försöker applicera det är liksom att så här, sårbarhet och autenticitet. Att styra och leda mindre med ego. Och vad är inversen av ego? Kärlek, det låter lite flummigt, men det är ju det handlar om. Liksom att våga som ledare visa sig sårbar. Berätta när man, vad jag försöker göra är så här, om jag gör ett misstag, berätta det. Det betyder inte att jag vill att mitt team ska göra onödiga misstag, men vi gör alla misstag. Det viktigaste är bara att göra dem så små som möjligt och så billiga som möjligt. Liksom. Mer morot, mindre piska, eller? Det är, ja men absolut. Alltså så här, piska är ju inte särskilt bra för psykologisk trygghet. Eller? Men så här, och vad jag försöker också så att verkligen så här, om jag är vaknar på fel sida, vilket man händer, berättar jag det. Så att inte mitt team behöver tänka så här, har jag gjort någonting liksom. Är Magnus liksom irriterad på mig? Det ska ju vara, jag vill inte att någon i mitt team ska ha en sån tanke någon gång. Men ha en sån kultur i ett företag att också den anställda vågar säga att nej, men idag har jag PMS. Exakt. Ja. Eller idag är jag jag har sovit dåligt så att jag kommer sitta här och göra det här. Ja. Vi tar det här imorgon. Alltså, exakt. Den authenticity och integriteten på något sätt också som anställd också. Det vill man väl uppmuntra som ledare. Absolut. Och gör det så är den enskilt viktigaste så här, performance boosten du kan. Och då det är ju en kulturell fråga, företagskultur. Det är företagskultur, men absolut, det är klart att det finns företagskulturer som har den som värdesätter det beteendet. Men i slutändan, även om du har en kultur som inte värdesätter det beteendet, så kan du som ledare fortfarande värdesätta det beteendet och ge det till ditt team. Så att jag tycker att där har ju alla individer, alla ledare ett ansvar, oavsett vilken organisation man jobbar i. Ser du någon skillnad i mindre organisationer och större organisationer gällande sånt här? Vi jobbar inte så mycket med små organisationer. Nej. Vi jobbar mest med stora organisationer. Och med men ja, det ska jag säga. Eller finns det vissa sektorer som är bättre, sämre? Nej, men det är klart att man ser skillnader i kultur och hur man synen på exakt, piska morot. Ja, men den märker man. Är det några speciella saker med Sverige kontra världen? För det känns som vi är ju ganska mjuka och snälla här i Sverige generellt sett, eller är det en missuppfattning? Men vi har ju börjat jobba i England. Men så jag ska säga, alltså det är väl märkt att det är kanske lite mer formellt, lite mer hierarkiskt i England än vad det är i Sverige. Men jag har nog inte så jättebra perspektiv på det faktiskt. Nej. Men om vi tittar på så här just den här hierarkiska maktstrukturen, finns det positiva delar i det också? Ja, men om man tittar då, det finns ett annat ramverk för how to create vad ska jag säga, jag tänker du har ju den platta organisationen och så har du den mer klassiska. Nej, men absolut. Nej, men just för att skapa en lärande organisation så är det egentligen två saker som behövs. Psykologisk trygghet är en. Men det andra är performance standards. Så jag tror det bästa är egentligen om du har en hög psykologisk trygghet, men samtidigt extremt tydlig med vad du förväntar dig med individer. Och vissa gånger tror jag att i Sverige så kan man inte lika bra på det som man är kanske då i UK. Så att de är nog lite inversa, skulle jag säga. Det är baserat på min väldigt indikativa känsla. Ja, men den är väl så god som någon. Men jag vill bara vara så här, vissa saker har jag data på. Jag känner att jag kan vara this is it. Och vissa saker är mer
Men när det kommer till liksom att stötta sitt team, sin personal, sina bröder och systrar i liksom att till exempel koppla bort jobbet, att göra de här sakerna som behöver göra. Liksom, vi har ju friskvårdsbidrag, man vill uppmuntra folk att gå iväg och träna och såna här saker och ta promenader. Liksom, vad kan man mer göra och hur bör man framföra det? För att det är svårt att, så att säga, ge regler gällande privatlivet också. Ja, absolut. Nej, men alltså vad forskningen visar är att i princip inga så här well-being initiativ som du kör, alltså vanliga med föreläsningar och sånt, det funkar inte. Eller har liksom marginell effekt. Nu lämnar jag liksom peakpath åt sidan för vi har visat att vi har en effekt. Men det viktigaste man kan göra det är de här systemiska sakerna. Och vad vi ser och vad vi brukar rekommendera till många av de ledare som vi jobbar med, det är ju att vara förebilder. Våga vara förebilder. Så om du istället för att säga så här, I'm back to back till 11 ikväll, så kanske säga så här, men mellan 7 till 9 så har jag familjetid. Eller mellan 6 till 8 så har jag familjetid. Just det. För att visa typ att, men så här, eller som någonting som jag gjorde när jag var vd på Produktin, det var liksom, jag kunde skicka mail så här sent på kvällen. För jag insåg liksom inte vilken effekt det fick. Men det är klart att om det kommer ett mail från vdn så kommer liksom människor läsa det på kvällen. Och då kommer de bli aroused, som vi pratade om. Och då kommer deras stress öka. Och då kommer de få sämre sömn. Så att vara en förebild kring det och tänka på hur ens beteende hur det påverkar ens individer. Sen har vi sett att en stor anledning till att dålig sömn och kronisk stress som då påverkar sömnen hos mer yngre individer i våra företag som vi jobbar med, det är ju att man är dålig på gränssättning. För man vet inte, om man får 10 mejl eller får ett mejl, så har man inte insikten nog att förstå, är det här en sak jag behöver agera på nu? Eller kan jag vänta till imorgon? Just det, prioritering också. Prioritering. Liksom, och också att jag tror, det här är generellt, det här gäller inte för alla, men generellt ska jag säga att jag tror ledare kan bli bättre på att coacha och hjälpa sina medarbetare att bli bättre på gränssättning. Så här, nej, jag kan inte ta den här just nu, för jag är redan liksom at full capacity. Just det. Om jag ska ta på den här grejen så behöver jag prioritera bort någon annan del. Vilken del? Vill att jag ska göra det? Vilken del tycker jag ska ta bort? Alltså visa att det är okej. Att uppmuntra ett sånt typ av beteende. För att de individer som vi jobbar med vill ju alltså de är ju skittaggade. Så de behöver liksom inte egentligen inte bli mer taggade. Enda inte att de blir mindre taggade, det är när de har mått dåligt under väldigt lång tid. Och då tappar sig sitt engagemang. Liksom. Så det skulle jag säga. Nej, men det är ju liksom i min verksamhet så är det ju verkligen så att det är Fredrik som hjälper teamet att planera sina scheman. Och jag som kreativ hjärna kommer med massa olika idéer. Sådär. Så att jag känner igen det här med att jag kan få en idé. Fan, det här måste vi fokusera på. Drar en Slack klockan 10 på kvällen eller drar ett mejl. Men samtidigt så vill jag ju också uppmana både de som lyssnar och mitt team, så gott jag kan i alla fall, att ni behöver inte titta på det här, ni kan stänga av notifikationer, ni behöver inte, men jag behöver få det ur mig. Ja, men där har du ju liksom en jättebra funktion i Slack. Du kan ju schemalägga det. Kan man schemalägga i Slack? Ja. Okej. Ja, det är ju smart. Så skriv det. Schemalägg det till klockan 8 dagen efter. Ja, exakt. Det är det jag liksom börjat göra. Och det menar då det är samma med mejl också. Ja. Absolut. För att man har ju en sån stor påverkan som ledare liksom. Precis, för just kring den här liksom schemaläggning, gränsdragning, att man själv hjälper teamet att nej, men det här är det som är prio, det här är det du ska göra den här dagen. Ja, och sen någonting som liksom, om vi pratar prioritering, de kanske har saker som behöver göras, men det är också jättebra om de får verktyg och blir uppmuntrade att också kunna göra prioriteringar liksom. Så jag har själv liksom 3 listor. Jag har en lista som är urgent and important. Jag har en lista som är important and not urgent. Och sen har jag någonting som är urgent and not important. Jag lägger alltid in liksom grejer där, så jag kör så här zero inbox policy, för jag märker att det minskar min stress. Jag hinner ju aldrig göra saker som ligger på urgent and not important.
Just det. Precis. Men hur lägger du upp, är det mejlkorgar du lägger dem då i eller? Nej, jag lägger dem i en tasklist liksom. Men om jag har ett mail som jag försöker ha liksom så few touches på mail som möjligt. Så kan jag liksom svara på direkt så gör jag det, kan jag inte göra det. Så lägger jag det i någon av de här listorna liksom. Ska man stänga av mejlen när man jobbar? Men alltså, allting för att komma in i så här i liksom, i deep work och focus, det är jättebra. Jag är lite dålig på det själv liksom. Men jag tror det är lite olika roller också om du är så att säga anställd för att göra en viss arbetsuppgift. Det är klart liksom om det är någonting som är akut så måste man kunna nå personen. Men annars så vill man att den personen ska kunna gå in i arbetsuppgiften och känna passion för det så långt det går. Men som kanske operatör eller ledare eller manager så är det ju massa olika tasks hela tiden och kommunikation med kunder och team och sådär. Då måste man väl vara nåbar på en annan nivå känner jag. Jo, men man kan ju vi har så här regler kring när man ska svara på olika saker liksom. Så att på Slack och på e-mail så är det slutet på nästa dag. Skickar man ett sms så är det liksom, då är det as soon as possible. Och det är liksom, det har ni skrivit upp i er verksamhetsbeskrivning nästan då? Typ, exakt. Ja, men sånt där är ju skitbra. Men annars zero inbox kan jag, om du inte kör den så kan jag verkligen... Jo, absolut. Jag jobbar efter den, men det blir så jävla många mejl. Och sen är det också så här, alltså, man får ju många idéer när man ska gå och lägga sig. Ibland om man har en hjärna som fungerar på det sättet. och jag har ju alltid varit så här att jag har haft ett papper och penna bredvid mig. Jättebra. Men sen iPhonen kom så är det ju snarare då att om jag kommer på den här grejen, jag vill ju inte man vill ju inte fastna i den där loopen att man man tänker på det. Så att då drar jag alltid ett mejl till mig själv. Så att, liksom, och det blir en jävla massa mejl. Ja, men exakt, men kör en task istället. Liksom, för det... Ja, men det funkar. Jag har hittat det som funkar för mig. Men det blir också så att jag har en hel mapp som heter mejla till mig själv. Där, precis som du sa, där det är så här, ja men det här är en gold nugget. Ja. Men liksom, jag har inget att göra med den just nu. Det här får liksom jag eskavera i framtiden. Eller låta AI sortera sen när jag har min egen agent liksom, eller någonting. Så att jag har väl en mapp där som bara Robert mejlat till sig själv. Med ett gäng, liksom 1000 mejl som inte är högaktuella. Fattar. Men det är lite kul, man går in och kollar på dem där något år efter. Då är det så här, liksom, många såna här idéer är ju det är alternativa vägar eller det är liksom olika koncept eller vinklar och sådär. Och ibland så hittar man någonting, fan det här är applicerbart nu. Men det mesta är så här, men vi har ju gått förbi det problemet liksom redan. Det är därför det funkar att inte göra någonting på den här urgent and not important-listan. Därför att så här, du kanske måste göra det imorgon. Men gör inte imorgon, så nästa vecka så är det liksom... Ja, men då har man ju hittat en annan väg förbi det hindret liksom. Men idéer är ju bra också. Absolut, framförallt att bygga på idéerna liksom. Ja. Men sen som entreprenör eller ledare, man kan ju liksom inte springa på allt, utan du måste ju välja att det här är prioritering, det här är ju fokus just nu och se till att alla känner sig lugna och trygga med det. Det är en sak som jag ska börja göra nu, göra saker som jag inte längre ska göra som vd. För jag är vd och jag är också den enda som är ansvarig för liksom, att få in nya kunder. Liksom. Och jag är CFO och jag är head of admin och lite andra grejer. Liksom. Många hattar. Men så jag ska från en lunch i förrgår så insåg jag att jag behöver göra en lista till mig själv som är så, de här sakerna ska jag inte längre göra. Så att jag har liksom tid att använda. Man vill ju liksom, framförallt som mest senior så vill man ju använda all sin hjärnkapacitet som man har till liksom att göra saker som man är uniquely positioned to do. Liksom. Saker som inte kräver min hjärna ska inte göras av mig. Liksom. Det är väldigt onödigt. Som de säger, high leverage activities, va? Exakt. Det är den där klassiska, försöka komma på, man kan göra allt men du ska fokusera på de liksom 4-5 viktigaste grejerna. Ja. Och de andra grejerna ska du outsourca. Liksom. Ja. Bra, exakt. Då är vi överens. Ja. Men då får jag väl tacka dig, Magnus Ljungman, för att du kom hit. Tack själv, det var jättekul att vara här. Spännande samtal. Ja, eller hur? Om man är mer nyfiken på dig, vad hittar man dig? Men jag har blivit en avid user av LinkedIn. Ja. Så att där hittar man mig. Vårt företag heter Peakpath. Så man kan gå in på peakpath.com och läsa om vad vi gör. Nice.
Vad bra. Och ja, nice. Tack. Tack så hemskt mycket.